Hej allihopa, här kommer en kort inflationskommentar. Juniinflationen har ju precis kommit ut här för någon timme sedan. Jag tänkte det är värt att i alla fall lägga ut texten lite grann om det här utfallet, eftersom det var väldigt låga inflationssiffror. Positivt för ränteutsikterna. Ja, vad hände då? Ja, juniinflationen då, KPF, kom ut 2/10 under Riksbankens prognos. Den landade på 1,3%, alltså en bra bit under inflationsmålet på 2%. Även kärninflationen kom ut en bra bit under Riksbankens prognos, även den 2/10 under. Och man kan, om man kikar i detaljerna, så kan man se att det som överraskade på uppsidan lite grann, i alla fall relativt vår prognos den här månaden, så var det matpriser och även klädpriser som kom ut lite högre. Men det kompenserades mer än väl då av att transportutgifter och även rekreationsutgifter, båda de här är egentligen kopplade lite grann till semestertider, de gick inte upp så mycket som vi hade förväntat. Och detsamma gäller faktiskt även om man tittar på hotell och restaurang. Och där kan man ju faktiskt för övrigt notera då att för de som inte har trott på den här Taylor Swift och Eurovision-effekten, så kan man ju notera just att hotellpriser för veckoslut föll kraftigt. Så jag tycker det är en ganska bra indikation på att man ska inte skoja bort det här helt och hållet, även om det är en övergående effekt. Så att läget ser väldigt bra ut inför hösten här, och vi tycker att det här utfallet idag, det stärker ju verkligen det case vi har för att Riksbanken då ska sänka i både augusti och september och ytterligare en gång senare i år. Så att det var väl goda besked så här i semestertider. Ha det bra och tack och hej från Gotland.